Ja, ikväll har det varit hockey i Bovåhallen. Det här var ju en sån här sponsmatch där det var fullt med folk. Det var 1600 som kom och tittade och lite mer än det. Det betydde att klubben, det var ju en friantréns match. Sponsorerna betalade och i princip fullsatt såg det ut att vara. Gick väl in 2500 på tiden när Bo var topplag. Men matchen började ju med ett rafflande fart och tempo här och puckarna flög ut och ja, ibland har man tur att få en puck. Det var alltså Bo som började bäst. De hade ett bra tryck i början här. Och här blev det ju faktiskt mål också i början. Bo tog ju ledningen med 1-0. Direkt skott in i mål. Målvakten var nog lite skyn där. Det var rätt bra tryck på läktaren annars. Efter det så körde de på och ja, matchen stod väl och vägde lite som man brukar säga. Rätt många tuffa kamper ibland. HA74 fick väl några utvisningar och Bo fick ju några, men överlag så var det nog Bo som hade flest utvisningar. Och det var ju något som skulle komma att bli deras fall i den här matchen. Ja, alltså en match som var ganska jämn inledningsvis och under matchens gång. Det blev ju både 1-0, sen blev det 1-1 till HA74. Innan faktiskt gästerna tog ledningen. Och här kvitterar ju då Bovo 2-2. Det var något som satt inne länge där. Idag var det ju powerplay som gällde. Det var ju en del utvisningar för båda lagen. Och det passade ju respektive motståndare på att utnyttja. I slutet av matchen tog ju HA74 ledningen med 3-2. Och tyvärr blev det ju inga mer mål efter det för Bo, utan de satte ju en puck i tomt mål i slutet. Och vad var det som fällde avgörandet till HS fördel där? Den här intensiva matchen som sågs av 1600. Ja, det måste ju varit utvisningarna faktiskt. Det var rätt många mål i powerplay för HA74. Så det får de jobba på lite på. Matchen slutar alltså 2-4. Seger för gästerna.